Programmet presenteras av Articat, Kungshaga Hotell, MC Express. Välkomna! Dags för ytterligare ett avsnitt. Vi får lov att vara utomhus och ta det här introt. Vi får inte vara inomhus, för där pyntar alla käringar julpynt för fulla muggar inne på vårt hotell då. Så är det med det. Vi har varit lite flitiga. Vi gör ju massa saker varje dag, hej och hå. Vi håller på att slutföra vårt garage. Ni ska få besöka det alldeles snart. En liten resa från början, det absoluta början, när man stod där och skottade i gyttjan med en spade, till det slutgiltiga resultatet, så att säga. Ja, mer om det lite senare. Nu har vi i alla fall besökt RG3, och det är stötdämparfirman här som man ska vända sig till om man vill få stötdämperiet renoverat. Och varför det? Ja, det får man reda på genom att sitta bänkad framför skärmen några minuter nu. Vi klipper väl dit då. Så där, ja, vad bra. Nu står vi på RG3 i Orsa och pratar med. Du får presentera dig själv. Jesper Höglund heter jag. Ja. Jobbar på RG3 och har jobbat här i 10 år. Mm. Bolaget startade 2010, så jag har väl nästan varit sen start. Bra. Och vad är RG3? Vi ska väl redogöra för det i alla fall. RG3 är en, vad ska jag säga, vi jobbar med chassi, stötdämpare till motorcyklar, snöskotrar, UTV, ATV, mountainbike. Vi jobbar liksom med allt som har med stötdämpare att göra. Mm. Jag känner igen loggan, man ser den överallt. Framförallt förknippar jag det med crossåkning. Ja. Motorcykel, crossåkning. Ja, vårt största segment är väl motocross och enduro. Men sen är det ju mycket snöskoter och sånt på vintern också. Så. Ja, och det är ju därför vi är här. Ja. Vi tänkte snacka lite om vikten av att ha koll på sitt stötdämperi. Och då menar jag, vi ska göra flera program härifrån och prata om jättemycket vad det gäller stötdämpare. Men det här avsnittet ska handla om vikten av att hålla igång sin lite äldre snöskoter. Ja, så. Precis. Även om en stötdämpare inte dryper olja och läcker, så kan det finnas anledning att fixa till dem ändå, eller hur? Absolut. Det är ju, en stötdämpare är väl som en motor egentligen nu. Det är ju olja igen, och den ska bytas så att det inte slits och går sönder. Mm. Och då på just snöskoterfronten är det väl kanske inte alla som servar sina stötdämpare, och de slits och de går sönder. Och det är en onödig kostnad om man inte servar dem i tid, helt enkelt. Absolut. För en stötdämpare, han kan ju faktiskt få i sig vatten. Man tycker att det skulle vara det är ju ett slutet system och det här ska ju vara tätt. Men det är det inte. Utan det blir kondens i stötdämparen efter ett tag, och oljan blir bränd och det blir kavitation i dem, så, och luft. Det drar lite luft, och det är många faktorer då. Slitytor, slits, och det ska servas. Mm. Så enkelt är det. Har man märkt att en stötdämpare är helt stel när det är minusgrader, då har det ju gått för långt. Då har det gått för långt. Då har det blivit kondens i stötdämparen. Ja. Då har den dragit i sig lite vatten och fukt. Så. Och sen känns han svampig jämfört mot vad han gjort innan. Så då är oljan dålig. Han har läckt ur sig olja kanske och lite sånt där. Mm. Så det... Absolut. Och kan man säga på ett ungefär, för jag kan tänka mig att ni kan plocka isär en stötdämpare som är 2-3 år och det är väldigt slitet och dåligt inuti, och någon kanske som har stått bra och inte gått så långt, som kanske är i 7 år, som kanske oljan är bra på. Ja. Man vet ju inte. Nej, man vet ju inte, men man kan ju säga runt, har den gått över 220-230 mil, då börjar det bli dags. Oavsett om stötdämparen är 10 år eller om den är 1 år, utan runt 210 mil, då har det blivit så pass slitet i stötdämparen så att den bör servas. Mm. Och sen åker man lite hårdled eller skotercross, då är det ju mycket kortare intervaller. Absolut. Det beror på lite hur man åker, men normalt lite friåkning, lite led, då är det runt 200 mil som gäller på en service då, om man ska hålla grejerna i schack. Mm.
Sen då, om man har någon form av önskemål, så att man skickar hit stötdämparna, för det är ju det folk gör. Ja, de... Både verkstäder och en verkstad som har fått in en snöskoter, ja, skicka hit stötdämparna, men också privatpersoner som skickar direkt hit, ja, eller hur? Precis. Och kan man då begära eller be om att få lite custom ombyggnation, kanske att den byter ut lite skims och grejer i, ja, efter önskemål så att säga. Absolut, det är det. Det är det RG3 är till för. Utan vi jobbar ju mot en settingbank. Vi har lite center runt om i världen och alla jobbar tillsammans. Så det, vi är unika på den fronten, så att det finns mycket settingar och vi har mycket kunskap. Så om någon vill ha hård fjädring och ska hoppa långt, så löser vi det. De ska haft en lite hårdare på led, men ändå inte, ja, hård när man åker och skjutsar två och lite... Ja, vad som helst så löser vi det. Det är liksom inga problem. Och det här som ni byter ut när ni renoverar en stötdämpare, förutom oljan och så vidare, tätningar och sådana saker. Det, vad får man tag i? Alltså, vad är det? Är det originalprylar man stoppar i, ja, då? Ja, det är original. Vi jobbar mot original, om man säger. Det här är en Kajaba-stötdämpare till exempel. Så vi får ju fram alla Kajaba-originaldelar då, direkt från Kajaba. Mm. Och det är samma mot Fox, där jobbar vi också mot originaldelar. Och vi är servicecenter på Fox och Kajaba och Öhlins. Öhlins, ja. Jajamän, så. Så vi jobbar bara mot originalreservdelar, om man säger. Mm-hmm. Ja, men då så. Jaha, men vad bra. Ska du plocka så här lite grann? Får vi titta hur den här var? Vad är det här för dämpare? Och hur gammal är den här? Det här är en centerdämpare från en Lynx RE3700 2019. Ja. Jag vet att den är servad en gång. Och hur långt har skoten gått ungefär? Den här har gått 380 mil, tror jag. Och den här servades för 2 år sedan. Det är en centerdämpare då. Så den här borde vara hyfsat dålig olja. Men det vet vi inte. Nej. Den kan se helt sprillas nu i det också. För det här är helt oförberett egentligen. Det är helt oförberett. Och ja. Kunden säger att den har gått cirkus 200 mil sen service sist. Så. Ja. Så det borde vara dags. Ja, vet du vad? Jag kom på en fråga nu när den här sitter ihop. Det tar ju ett tag det här. Det är ganska mycket specialverktyg och liksom lite knep och knåp. Så här. Jag fattar ju att man skickar iväg en dämpare. En fråga. Ja. Säg att du har varit och ställt in din skoter lite som du vill ha den. Med olika klick här och var, fjäderförspänning och så vidare. När man skickar, nu har du ju plockat isär allt. Hur får man tillbaka den? Så fort dämparen kommer hit så tvättar vi av allting så att allting är rent och snyggt. Jag klickar igenom hela stötdämparen, mäter vad du har för fjäderförspänning. Sen skriver jag upp det. Ta stötdämparen, servar den, sätter ihop den, så klicka in den igen. Förhoppningsvis, när de får tillbaka stötdämparen då, så kommer det kännas annorlunda. Ja. Och de kanske måste klicka om den. Ja. Och ändra saker och ting. Ja. För att, som sagt, jag såg hur den såg ut inuti. En välservad stötdämpare, inte allt för gammal. Nej. Så jag förstår ju att det kommer bli en annan stötdämpare man får tillbaka. Ja, och sen är det så att vi bygger om stötdämparen åt dig. Och säga att jag säger att du vill ha en hårdare. Jag skimsar en hårdare, då klickar jag in den på en bra grund, så du har en bra grund att utgå från när du får tillbaka stötdämparen och får börja testa lite själv. Absolut, för ni har ett stort kartotek med olika inställningar, ja, och så vidare, så alltså, ja, ni för ju bok på allting. Det är väl det lite det handlar om med stötdämpare, ja, förstår jag. Precis, så vi skriver upp varenda skims, varenda klick, fjäderförspänning, vi har data på allt. Bra. En fråga till. Vad kostar det generellt, om vi säger så, utan att några större saker är sönder, om vi säger så? Utan några större saker är sönder så är det ungefär 1000 lapp per stötdämpare. Plus olja då. Det tillkommer alltid. Och sen tillkommer ju även slitagedelar då, om det är något som ska bytas. Om det är en tätning eller om det är en fjärde som har gått av eller vad som helst. Så. Absolut. Och servar man alla 4 så är det lite billigare än att serva 3. Det är nästan så att det kostar nästan lika mycket att serva 3 som att göra 4. Då. Så att det är ett litet paketpris om man gör alla 4 stötdämpare. Hur kommer man i kontakt med er då? Det bästa man kan göra är att gå in på rg3skandinavia.com
och fylla i ett serviceformulär som vi har där. Då kan ni även fylla i om ni vill ha en fraktsedel, om ni bor långt bort. Så skickar vi en fraktsedel till er. Så jäkla smidigt. Det är jättesmidigt. Och hur vill ni att man förpackar de här? För en stötdämpare är ju... den tål ju mycket stryk, ja. Men kanske inte att bli skickad med posten. Hur vill ni ha ett sånt här? Det ska paketera, ta tidningspapper eller bubbelplast eller någonting. Linda in stötdämparen, lägg den i kartong. Fyll kartongen med skithanddukar eller vad som helst. Tejpa ihop det rejält. Mm. Och det går att skicka 4 dämpare i ett paket? Ja. Bara man separerar dem från varandra också kan jag tänka mig. Ja. Max 20 kilo, då, det är ju bra många stötdämpare. Det så. Ja. Får man en fraktsedel? Man skickar in det, ni servar, man får tillbaka det. Kan det bli enklare? Nej, det går inte. Nej. Ja, det är man bor här då. Eller hur? Då är det ju bara att svänga in. Ja. Och alla bor väl i Orsa nu för tiden, känns det som. Ja, nästan. Ja. Nej, men vi har, har en filial i Arlanda också. Så vi har 2 verkstäder som jobbar. Så bor man närmare Arlanda, då kan man åka dit om man vill. Mm. Mycket folk från hela Mälardalen som kör snöskoter. Och ja, Västerås och Stockholm. Och, ja, det. Så det... Grymt. Det finns möjligheter. Så det. Bra. Så jäkla schysst. Mm. Tack för att du visade oss lite det här. Och så vet ni RG3. Vad heter nu adressen då? RG3skandinavia.com. Där hittar ni all information. Bra. Det är bra att uppdatera de här kunskaperna lite grann. Vi ska ju besöka de här igen så ni får reda på lite mer prylar då. Och vi har flera som små inslag därifrån då. Nu då ska ni få en liten återblick till skoterns dag då vi körde lite moppe. Ett evenemang som inte riktigt vill lyfta. Vi blir inte supermånga, vi brukar bli runt 25-30 stycken. Kanske lite kallt på skoterns dag. Är det någon som vill att vi ska fortsätta köra det här men att vi kör det lite tidigare på säsongen så ni slipper frysa? Skicka ett mejl till mig bjornat@snorade.se. Men vi kollar väl då vad vi gjorde. Just nu så kör vi Cannonball Run på moped. Det gör vi på skoterns dag och då vi håller till i Mora, Orsa och så. Med omnejd sådär. Skicka runt lite lag, man får åka 2 och 2. Vissa lag är, de är 3, vissa lag också sådär. För att helt enkelt lösa lite gåtor, köra lite på tid, göra lite roligt sådär. Och skoterns dag i Mora framförallt kan jag lova er att ni som inte har varit här så kan jag säga att det är helt... Det är så mycket folk i omlopp. Det är som feststämning. Det är världens ställe att vara på. Så ska ni vara någonstans på skoterns dag, då är det Mora faktiskt. Absolut. Idag då ska vi åka till Kubik först. Sen ska vi åka till Mora Motorcenter. Sen ska vi faktiskt åka till Carl Hedin. Och de har gjort något speciellt för oss. Alltså Carl Hedin, det är bygghandeln då, som är den största här omkring. Då ska vi få åka lite bana där. Har de gjort i ordning någon racerbana där. Så vi ska åka på tid helt enkelt. Så det blir skitkul idag. Ni får väl helt enkelt, det är inte så mycket mer att säga om det här. Ni får väl helt enkelt hänga med lite under dagen, ska vi se då. Det blir kul. Välkomna. Oh, då har vi första laget iväg för start här snart. Kolla här, Slömonarskot heter det här laget. Det känns som att det är lite inbördes mobbning sådär. I och med att det där är Monarskot och den troligtvis är slöare än din, va? Ja, det är den inte här. Det här är den inte. Okay. Det är ännu mer mobbing. Jaha, och det här är en framking, säger jag. Läser och du måste ju vara trimmad. Du har ju... Ja, pluggen är väl borta. Ja, pluggen är borta. Vet du vad, ni får dra när ni vill mot Kubik. Till Monarskot. Slö Monarskot efter mig. Jajamensan, första laget är iväg. Går det? Programmet presenteras av Articat, Kungshaga Hotell, MC Express. Då har vi Team Uppsala. Är det här en moped? Ja. Ja. Det känns som att det är lite moped. Lite större moped. Oj, oj, oj! Här har vi... Är det här original verkligen? Ja. Är det Team Uppsala? Ja. Vad är det för motor? Det är... En sexväxlad sax. En sexväxlad sax! Jaha!
Jag visste inte ens att det fanns. Ja. Då ska vi släppa iväg Team Uppsala här. Alldeles om en sekund. Ja, de verkar inte ha något bråttom de här två. Han verkar vara väldigt seg din kompis där. Ja, seg som sirap. Men igår kväll var han snabb. Han var kväll, ja. Vad identifierar du dig som? Mona Lisa. Mona Lisa, ja! Kanon! Ja, då har vi Team Cross. Är det valet av däck här som har... Ja, men det kan ju vara någon grusväg. Ja, det kan det vara. Nu, rent historiskt sett kan vi säga att ni brukar undvika grusvägar, eller hur? Ja, ja. Ibland. Ja, ibland, ja. Det stämmer. Ja. Ja, det börjar ju bra det här. Ja, det börjar ju bra. Ska vi se på matarna här då? Ja, det är ni två där då. Eller? Oj, det. Då är din polare där då. Du, är den renoverad den här? Eller är den bara så här fin? Nej, den är renoverad. Superfin. Så här ska det vara. Oh, då har vi Ante här som är självaste chefen här på Kubik. I alla fall när det är våran tävling här. Annars är det Höken som är chef här. Men du, hur går det? Vad ska de göra här? Klämma allt de orkar. Klämma där, ja. Man ser handgrepp. Och så kan man se hur mycket de... Är de starka då? Ja, en del är... Allt över 60 kilo, då är man ganska stark, ja, i nävarna. En del är svårt. Ja. Du har 22, va? 24. 24! Åh, det här går inte av för hackor. Det är en stark i nävarna. Ja, det kan jag tänka mig. Det är fan svårt det. Ja, ge dem upp till och med. Det är inte många bitar. Ja. Hur går det för Mona Lisa? Det är bra. Men du har inte hjälpt mig. Nej. Fast när du kom om då var det inga problem. Då låg han mig bakom. Stämmer. Ja, jag har chefen där bakom. Helt vatten ner. Jo, men det är bra. Vad är det för någonting? Han börjar med sån här dumhet. Är du starkast då? Nej. Det här då. Mannen med ett barnansikte och ett hjärta av guld. Tobbe, han brukar hänga med oss och åka till snowshooten och köra nästa års snöskoter. Mm. Det här är lite tidigt så på morgonen. Annars brukar vara proppat med folk här. Viggens catering är här och serverar mat. Vi är alltså på Kubik i morgon som säljer lynx och skid. Jättebra. Bra. Hur kallt var det att åka hit då? Nej, inga alls. Inga alls? Nej. Vi har ju en ungdom här som är på frysa ihjäl på vattnäsrakan. Ja, men de gjordes ju annorlunda förr i tiden, människorna. Så. Ja. Det var ju en som gick med skjorts. Ja, jag sa det, men han åkte nog inte moped. Det känns väl. Nej. Ja, då var vi på Yamaha. Då kommer hit lite före alla andra. Och det är inga mopedister här än. Men här har de ju gått all in då. Och vi är lite för alla fyllerister också. Det är, ska man åka ut med ungarna och sånt på skoterns dag i Mora på en lördag, då är det nog dags att göra det på morgon före lunch. Sen barkar hela iväg. Så ett moppet in på plats. Så har vi lite... Passa folk på att visa upp sina prylar här, om man har hoppslott. Har vi där. Yamaha. Snart konsulatik tror jag. Titta här, om man ska ta förarbevis på snöskoter, då ska man ta det med oss nämligen. Om ni inte visste det. Eller? Ha, har vi något specialerbjudande idag? Idag har vi lite t-shirtar. Ja. Alla barn trycker även en liten gratis logga på sina kläder. Ja. Har vi haft några barn som vill ha det då? Ja. Ja. Kom igen nu. Ah, ja.
Oj, lite för långt. Det kändes. Ja, men precis. Bra. Vi kommer att köra lite hinderbana, dagen till ära. Vi har start och mål mellan flaggorna. Sen är det slalombana runt isolerbalarna. Ni får nudda dem, men vält dem inte. Vält er 10 sekunders tillägg. Sen rundar vi containern längst ner. Och sen är det lite balansbana över lastpallar. Och sist men inte minst är det en smal balansbana. Kör ni av den, 10 sekunders tillägg även där. Och sen är det målgång mellan flaggorna igen. Jag tror att Masens tid var ju förbannat bra, tror jag. Och sen tappar de ju sin pudel här nu halvvägs då. Det här ska ni veta, det här var ju någonting man måste ha på dynan förr i tiden när man åkte moppe. Kör vi lite träningsrunda för omvänd dragracing, alltså köra en viss sträcka på så lång tid som möjligt. Det går ju inte ens en kilometer i timmen här. Därav har vi hävt hjälmtvången. Ja, titta här gubbarna. Ja! Titta här nu. Det här är hårdingar. Och själva grejerna, man får ju inte stoppa ner fötterna. Det är själva prylen. Klara, färdiga, kör! Ja. Det gäller att inte elda upp kopplingen, men det här är också en bra. Lågt varv, slira lite. Eller högt varv och slira och rycka framåt så här. Ja, vi får se. Medelåldern på alla som är här åker är lätt 50. Men ska man ha erfarna gubbar som är här och kör. Ja, det där var bra. Fan vad duktig han är. Det är Henrik Maser. Helvete. Han balansar den där pojken. Han är faktiskt grym duktig på det här. Kommer det här gå? Jag sa still bakom dig. Oj, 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 oj. Bra
kör! Då har vi finalen med Max och Jonas i den årliga omvända dagracingen. Så långt som tid som möjligt. Fötterna på fotpinnarna. Klara! Färdiga! Kör! Jonas går ut hårt. Max ligger lite bakom. Man ska ju komma sist i den här grenen. Är det tanken i alla fall där? Kommer kopplingen hålla. Jonas håller lite lägre varv. Ruffar på kopplingen lite. Max han kör det här med att stå still. Lite trail-stil sådär. Jonas har varit ett onödigt lugn den här dagen. Medan Max har varit lite mer hetare på gasen. Ni hör honom på juckar och grejer lite där. Nu kommer det gå. Halva sträckan i start av är klarad. Och den som leder det hela är ju Max i det hela. Och Jonas kör lite lägre varv. Kommer det här gå vägen? Oj, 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 hur svår är det? Där har vi vinnaren i årets omvända dragrace. Helt fantastiskt med en seger burnout. Oj, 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 alltså. Det är ju helt otroligt. Jonas, du grinar inombords i alla fall. Han har inte tappat soppa, klart. Nej, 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 inga burnouter. Yes! Full rulle här i alla fall. Nu var det två små inslag ni fick titta på här. Vi kommer ju eskalera det här ju längre in i säsongen vi kommer. Just med antalet program vi släpper och så, ja, innehållet och lite sådär. Mer om det senare. Ni får själv uppleva vad som kommer komma skall här. Vad nu det kommer bli. I alla fall, gå in och gilla oss på YouTube. Snälla, gå in och ta och prenumerera på YouTube. Snorade TV. Gilla oss där och prenumerera. Klicka i. Det tar ju bara en sekund att göra det. Vi skulle bli superglada om ni gjorde det. Facebook, Instagram. Allt det där. Gilla oss där också. Och snart också på TikTok. Men jag har alltid velat bli en TikTok-stjärna. Och det kommer jag bli snart. Får vi se hur det kommer att gå. Vi får se då. Vad framtiden har att bjuda på. Gilla oss på YouTube igen då. Snälla. Okej. Okay. Vi syns vad det lider. Jag har på känna att det blir inom en vecka. Hej då! Programmet presenteras av Articat, Kungshaga Hotell, MC Express.